Välkomna till Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Jarnvall och idag ska vi prata om migrationsfrågor, vi ska prata om medborgarskap, vi ska prata om Iran en del. Vi ska också prata om hur det går i ett land som Sverige när man inte sköter det här med migrationen och medborgarskapet på ett korrekt sätt. och Jag har med mig Nima Rostami, som är advokat inriktad på migrationsfrågor och familjerätt. Framförallt Välkommen hit, Nima, Tack. till Samtal trevligt. med samhället. Tack. Trevligt att vara här. Du, Nima, du är född och uppvuxen i Iran en gång i tiden. Kom till Sverige som ung man 1990. Du läste juridik och, och var färdig jurist 2006, vet jag. Och sen jobbade du inom kriminalvården ett antal år och eh, blev så småningom advokat med inriktning på migration, familjerätt och brottsmål. Det var riktigt. Då. Ja, det är korrekt. Än en gång, Nima Rostami, välkommen hit till Samtal med samhället. Tack. Ja, född i Iran i början av 1970-talet, 1971, mm. eller hur? Ja. Och sen gav du dig av till Sverige då som 18-åring. Kom du ensam eller var du, hade du familj med dig? Nej, äh, jag kom ensam. Ja. Mm. Jag var inte ensamkommande, om man säger så. Nej, nej, men, nej, nej. Men ja, du, ja, du var ju inte barn nej. när du var 18 år. Då är frågan vad var det som inte passade med uran. Jämligen. Det var mycket som inte passade. Det var ju precis åren innan, 1988, 1988 tog den långvariga Iran-Irak-kriget, som egentligen hade präglat min barndom. Då. Och sen fick jag sparken för skolan, blev inte godkänd av... När jag hade gått färdigt gymnasiet då, så fick jag inte godkänd av granskningsmyndigheten. Alltså, det finns två typer av granskningar. Den ena är kunskapsmässigt och andra är ju ideologisk, religiös granskning som man blir utsatt för. Jag blev inte godkänd av dem och därför fanns det inte möjlighet att studera vidare på universitet eller få statligt jobb eller jobb jag var intresserad av. Jag hade tänkt att bli lärare faktiskt men jag fick inte godkänd och så fick jag inte jobb och fick inte studera vidare uh, och det var bara att ge sig till militärtjänsten uh, som är obligatoriskt i Iran. Mm. Uh, sen det var ju dels det som hände där och sen uh, hade jag politiska åsikter också naturligtvis redan på den tiden. Uh, längtan efter frihet, längtan mm. efter att leva i ett demokratiskt samhälle, kunna bestämma över sin, sin vardag. Uh, men detta var inte möjligt i ett land uh, som styrs av islamister. Det var ju tanken då att kunna utvecklas, studera, utvecklas och vara en nyttig medborgare. Och det är friheten och demokratin i väst som lockar Men sen var det tillfällighet då att jag hamnade i Sverige till slut. Ja, jag alltså förstår. Du, du föddes i shahens Iran och du var då 7-8 år när islamisterna tog över landet. Har du minnen från tiden före revolutionen? Nej, tyvärr, jag har inget minne, är lite barndomsminne, från skolan och kompisar och, och grannar och sånt där, men inget minne av att hur samhället fungerade på den tiden. Men naturligtvis har jag liksom efteråt förstått och jämfört hur det var före revolutionen och hur det blev efter, men tyvärr, nej, jag har själv inte en erfarenhet av den tiden. Är. Nej, men du har i efterhand kanske sett fotografier och, och, och läst? Absolut, och, och... bekanta som har berättat och läst mm. historier och tittat på många filmer. Så. Så på det sättet har jag kunnat skaffa en bild av hur det var mm. innan. Men är det Iran då, eller Persien som vi sa här i Sverige en gång i tiden det gamla perserriket som man känner från antiken. Det är ju en gammal monarki, var ungefär 3000 år gammal. Finns det människor i exil eller i Iran idag som skulle vilja ha tillbaka shahen? Eh, det som var före 79 mm. Man längtar väldigt mycket efter hur det var framför allt före revolutionen, alltså 1979-revolutionen. så att säga. Eh, sen, folket eh, kanske inte i stor utsträckning är intresserade av att just ha en monarki, men eh, det finns en del folk som fortfarande ser som eh, demokratiskt monarki som en lösning för Iran. Mm. Men eh, jag tror att de flesta är ju nu intresserade av ett demokratiskt samhälle alldeles oavsett vem som har den eh, symboliska makten, om det är president eller, eller, eller kung. Men eh, naturligtvis, som svar på en fråga, är ju att det finns en del som längtar efter shahen och eh, framförallt just honom som kung. Men sen om hans efterträdare och, och efter, alltså familjemedlemmar, eh, vilka förutsättningar att de har för att kunna återvända till Iran, det är en annan sak. Men, eh, Naturligtvis är man ångerfull äh, i mångt och mycket. Liksom, äh, vilket samhälle i Iran... Vilket, vilket styre Iran hade före 79 och vad man fick efteråt. Så att säga. Ja, för att, det var väl ingen demokrati egentligen heller före 79? Utan det var en, Nej. Man var självhärskare Nej. egentligen. Absolut. Man säger att det finns även grader i helvetet. Ja, också. Så att, det, det. Jämfört med, med vad Iran hade för 1979, så, mm. man fick efteråt, så är det klart att man tycker att det var bättre då. Ja. På, på många avseenden. Många som många. sig mm. idag, ja. mm. Men är det Men alltså i idag är ju då Iran en islamistisk stat. Och du är ju fä, själv född muslim i alla fall. Och, och, Sen har du vet jag, i debatten har du många gånger markerat mot islamismen. Var är du fortfarande troende? Jag är född i ett, en muslims familj och ett land som styrs av islamister och vill att alla ska vara muslimer och islamister framförallt. allt, inte bara mm. muslimer. Nej. Jag har varit troende, men inte ateist heller, om man säger så. för Jag är inte anti så. Men eh, jag ser eh, islam... som betraktar islam inte som en religion, utan det är en, som en ideologi. Och naturligtvis eh, är en väldigt... Eh, om man ska uttrycka sig milda, på mildare nivåer så är väldigt eh, auktoritärt och totalitär ideologi. Mm. Eh, jag tar ställning, stark ställning emot en sån ideologi, men nej, jag är emot islamism som har sin grund naturligtvis i islam. Många betraktar islam som någon slags religion som ska åtnyttja respekt som alla andra religioner, men det gör jag inte jag för att jag tycker att det finns ju... Inom islam finns det ju stark inslag av totalitär och fascistisk ideologi, så att säga. Nej. Jag är emot islam och islamism, om man säger så. Ja, jag Men du, Kort bara, hur, hur är läget i Iran idag, Vet du det? Har du jag, varit tillbaka där? Sen? Nej, jag har aldrig varit tillbaka i Iran sedan jag lämnade landet. Jag, jag tycker att någonstans måste man markera då även om man inte kan, kan eller vill vara aktivt politiskt mot någon rörelse som verkar för förändring i Iran, så, så kan man ju som individ, som medborgare också ta sin, sitt ansvar och markera att, att man inte vill legitimera staten, styret, så att säga. Jag har inte gjort det, men, men läget är väldigt allvarligt. Iran och Inasinan är ett väldigt intressant land. Det finns ju många det är liksom det är ett spännande läge, men samtidigt har folket väldigt väldigt svårt ekonomiskt. Väldigt mm. svårt. Eh, ingen demokratisk demokrati och det finns ingen eh, utsikt heller att kunna uppnå någon form av demokrati med tanke på hur regimen har kunnat eh, eliminera all motstånd och styr med järnhand. Eh, politiskt är det ju väldigt, eh, väldigt eh, stabilt i för, regimens fördel, eh, väldigt ostabilt eh, ur folkets perspektiv mm. eh, och respekten för mänskliga rättigheter. Ekonomiskt är det ännu värre, så att, eh, men eh, det finns potential. Eh, och Det eh, är folket och kulturen och tillgångarna, naturtillgångar som landet besitter. Eh, men, eh, den potentialen finns, men eh, allt annat enligt min bedömning och uppfattning ser väldigt mörkt ut mm. eh, just nu. och eh, Iranier har eh, liksom eh, tappat tron att man kan oh. förändra inifrån. Oh. och Det är ett faktum att eh, regimen har skickligt spelat ut all motstånd mm. och styr med järnhand och tillåter ingen motstånd. Mm. Eh, och eh, utlänningar eh, Utländska krafter och eh, Uh, legitimerat det, det förtrycket också. Så, så av det synvinkeln är, ser det inte heller bra ut. Ja, intressant att du säger det. För jag, jag tänkte just fråga det, apropå det här, legitimeringen. Mm. Hur, hur kan man då som ett land som Sverige bäst bidra till, till förändring i Iran? Är det genom att en delegation av kvinnliga svenska mm. ministrar åker ner och, och drar på sig sjalar där nere? Är det rätt sätt? Det var en ledande fråga. <laughs> ja, det var Nej, det, det är absolut inte det. Det är många iranier som höjde ögonbrunnen när eh, Sveriges regering med statsministern i spetsen som mm. besökte eh, på det sättet som har kommit ut, som du antyder. Nej, det är inte rätt sätt tycker jag och tycker många andra. att Det här är... Eh, det stödet som, som som eh, iranier behöver, det kommer genom de här signalerna. Mm. Och, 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 och Genom att ställningstagandet att inte skicka... Men jag förstår att landet som, som Sverige ska ha ett diplomatisk eh, förbindelse med Iran, men på det sättet som framförs, det är liksom eh, extra salt på såret, om man Nej, säger så. Förstår, så det, det, ja. det, det är svidande, det liksom mm. känns inte bra och det är väldigt många som undrar från Irans perspektiv, liksom, vad är det som händer i Sverige? Varför ska man legitimera ett sådant brutalt mm. regim på detta sätt? Mm. Det, det är naturligtvis inte bra. Nej. Jag ska inte fråga dig vad förklaringen är att de, de gör som de gör. Och det ska jag rimligen fråga dem. Ja, det, det, alltså, det, det är som man har hört talas om, att dialog och, genom diplomatsförbindelse mm. och, och sånt genom och där, det, liksom, Hur länge ska man ha dialog mm. och, och, och uh, upprätthålla i god kontakt med en sådan brutal regim? Man ser att uh, den iranska regimen är. Uh, hur länge ska man hålla på? Och, och när, när ska man se resultatet av dialogen? Det blir bara värre och värre. Det liksom förstärks mm. mm. själva diktatoriska fasoner i styret då, och det händer ingenting. Nej, jag tänkte att vi skulle komma tillbaka till det där. Men vad, vad, vad säger du om den svenska regeringen och hur har de, eller regeringar, hur har vi agerat mot Iran genom alltså, åren? Är det, det, det är fel att... Den det, det här. Det här hållningen i Sverige har haft gentemot Iran sedan Olof Palmes tid, sedan mm. jag revolutionen 79. Mm. Mm. Jag, jag har läst om det och är ganska säker på att eh, när kriget bröt ut mellan Iran och Irak, då mm. besökte Olof Palme, då åker eh, Dan Eliasson, eh, mm. Iran för att kunna förmedla Iran och Irak för att fred. Mm, det eh, och, och, och redan då i samband med de här besöken förmedlade även Olof Palme ett eh, affärsförbindelse som skulle sälja vapen till bägge länder. Mm, det var praktiskt. Ja, precis. Och, och då, redan då började den här eh, hållningen, liksom, mm. undfallenheten och det, här är fortsatt, och det har fortsatt. Det blev faktiskt värre efter Alliansens mm. tid och det liksom kulminerade då under rödgröna regeringen mm. där mm. Stefan Löfven alltså, besökte på det sättet Iran. Det var ju liksom mm. dödsstöten eh, på mm. själva liksom, hoppet som kunde finnas då från ja, ett demokratiskt okej. land som mm. Sverige som kallar sig i världens human, eh, stor, humanitära stormakt humanitär stor som, makt som, man som det. Är, på det sättet ignorerar mm. All, mm. Eh, allt man egentligen står för för att kunna förmedla affärsförbindelser. Det, det var ju mm. det är inte alls bra. Ett krypande. När jag... ja. Men eh, alltså man säger då som du nämnde man vill inte ha bojkott, utan man Nej. vill ha en dialog. Är, är det ändå inte rätt bra med en dialog? Ja, eh, dialog ska naturligtvis ha den här... Eh, res, eh, föränd... Ur ett iranskt perspektiv, mm. alltså iranska folkets perspektiv, kan ju vara så att eh, även om man kombinerar liksom, krav på att Iran upprätthåller mänskliga rättigheter mm. eh, respekten för mänskliga rättigheter. Och, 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 och det, det tas överhuvudtaget inte upp. Det ser vi inte heller. Mm. Så, det, vi ser inget tecken på nej, nej, det, att det, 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 för, det är ett inslag av de här eh, dialogen och Och För mig är det betydligt viktigare än... Eh, eller, eller en viktig inslag av den här kontakten och dialogen, men det förekommer inte. Det, det, vi ser inga resultat i verkligheten av det där. Ja, jag Nej, för du, du har ju skrivit en del om att du, du tycker att den här EU-bojkotten nu eh, under uppseglingar är, är bra. Mm. Absolut. Det, det infördes i går. Alltså mm. Det var igår, va? I ja, ja. Det var precis Sanktioner i från EU mm. eh, mot olika företag och institutioner och höguppsatta gardister mm. eh, som har deltagit, som deltog i, i, i den här eh, massakern av eh, ungdomar som protesterade för två år sedan, Det, är för, det. Hö hösten, hösten, det var med 2019. anledning av shawl, shawl och, och den här flickan. Be, eh, höjning av bensinpriser, det de, de drog en våg ja, ja, av protester i Iran. Mm. Eh, och då, då massaker, massaker, massakerades ungefär uppemot 2500 mm ungdomar, många av dem var barn till och med, mm. Mm. Så under 18 år, och, och, som, var, som var ute och demonstrerade mot regimen. Man passade på varje tillfälle för att visa sitt missnöje. Det har varit ute väldigt lite om det här. Då. Precis. Mm. Eh, och, och det är ju sanktioner mot de individer som har deltagit i, i den här massakern. Mm. Eh, sen är ju revolutionsgardet är en väldigt stark aktör i Iran. Mm. Mm. Det är i princip de som styr landet, eh, har kontroll över landets ekonomi och politik, och utrikespolitik och så vidare. så att eh, eh, Många av dem reser fritt, eh, så för, eh, de äger företag mm. och de leder företag, och så har de sitt om olika viktiga poster och så reser de fritt till Europa och investerar utomlands, de har ju banktillgångar mm. och företag ute i Europa. Och så det, det är naturligtvis en markering eh, att de inte fritt kan röra sig Inom, alltså inom EU och, och, och deras tillgångar ska frysas och, och så. Det är en viktig markering mm. att, att man inte får bete sig hur som helst. Ja, ja, det är bra. Sen har du också skrivit att, att Israels insatser här mot iranska kärnenergianläggningar har varit positivt, tycker du. Alltså, jag Vad har ju, du fått för reaktioner på det? Reaktioner, det, det är olika. En del glömmer ju bort eh, det, Israels roll faktiskt, eh, som eh, på senare tid har, även under Natanyahs tid, Iranpolitiken var väldigt tydlig och det har varit i linje med det iranska folkets vilja också, mm. konstigt nog. Mm. Såväl EU som USA har liksom tvekat i det avseendet, hur man kan bäst hjälpa iranska folket eh, gentemot det här styret som finns. Men Israels hållning i den generella politiken uppfattar jag väl i linje med det iranska folkets eh, eh, vilja så att säga. Det är klart att det finns ett intresse av att försvaga Irans stat, som utgör ett hot mot Israel. Mm, mm. Den, den dimensionen finns också. Sen ut, utnyttjar Netanyahu väldigt skickligt det här missnöjet som finns i Iran. Och Den delen uppfattar jag väldigt, väldigt bra och, och i, i iranska folkets intresse. Att Iran har satsat på all heder och ära och, och tillgång och, och resurser för att utveckla kärnvapen, eh, trots att landet besitter enorma liksom, naturtillgångar. Man kan ju försörja sin energi på det sättet mm. och, och satsa på det. Det visar ju ett, ett ambition, en långtgående ambition att utveckla kärnvapen för att eh, stabil, ytterligare stabilisera, permanenta sitt styre. Mm. Mm. Och det det är, tycker jag att Israels hållning i det avseendet är Enligt min uppfattning iranska folkets vilja och bästa. Det, det är glädjande, för mig. Är det glädjande. Den senaste aktionen Israel genomförde mot kärnenergianläggningen i staden Natanz där förekom inte någon eh, mänsklig offer, skada. Den enda skadan var en materiell skada. Det. Mm. Och, och det är ett väldigt smart sätt att eh, kunna attackera eh, det, det hot faktiskt Iran utgör mm. mot Israel och mot omvärlden också för den delen. Ja, förstår. Men du, är det intressant att få lite, lite inblick utifrån? Så här, så här och Is den, Israel ja. betraktar jag idag, eh, eh, ett mellan alltså Mellanösterns välfungerande demokrati är mm. eh, eh, faktiskt en vän för det iranska folket, skulle jag säga. Det finns inga historiska motsättningar mellan iranier och israeler eller, Israel eller judar om man skulle kalla det. Eh, och eh, Det finns inget intresse för, för iranier och för omvärlden att vara fientligt inställd mot Israel. Eh, det finns väl vilja från det israeliska folket mot iranier också. Mm. Det är den uppfattningen får jag och det är glädjande. Naturligtvis stödjer jag det eh, strävan. Så att säga. Ja, ja. Det att bra. Men idag, så här i Sverige så är du advokat, praktiserande advokat och du har inriktat dig på migration, familjerätt, brottmål. Vad, vad ser du i din vardag? Ja, det ser jag naturligtvis, sökanden, av mina klienter som är mina uppdragsgivare så att säga, mm. som behöver hjälp och de får service och hjälp de förtjänar och är i behov av. Jag, hittills har företrätt uppemot eller drygt, eh, skulle säga tusen klienter uteslutande mm. eh, för Iran och Afghanistan eh, i och med att jag kan ju persiska också, så det. blir det den kontakten. Eh, å andra sidan eh, ser jag då ett eh, underfallenhet, svensk underfallenhet, regelverk som lätt kan utnyttjas och eh, ut nyttjas också i verkligheten mm. eh, och, och en enorm brist på säkerhetstänkandet som, som råder bland svenska myndigheter. Eh, Migrationsverket är konstigt nog numera betydligt bättre än alla andra myndigheter skulle säga eh, ja. i, i den här bedömningen och synen och tillämpningen av regelverket och så. Men det finns ju stark vilja då att välja i Sverige, för, för alltså jag tänker på utlänningar och migranter, då, för att kunna få egentligen tillgång till välfärden, det är det primära, så att säga. Och, och i det finns det ju naturligtvis en hel del naivitet som, som ser med god vilja och med andra glasögon. Ja, ja, det, det är både, eh, jag ser ju det här behovet att folk söker sig till Sverige så som jag gjorde och många mm. andra gjorde. Mm. Eh, men sen finns ju... Det stora problemet är ju naturligtvis hur det svenska samhället och myndigheter och lagstiftningen eh, fungerar eh, gentemot de här människorna. Ja, man har ju alltså I Sverige så fick ju migranter då som kom hit och de fick under flera år i regel permanent uppehållstillstånd. Det här var ju då någonting som Miljöpartiet drev igenom när man var stöd åt Reinfeldts andra regering. Och, och Den m då regeringen under Reinfeldt de, de, hade det här systemet och så småningom så avskaffades det då av Stefan Löfven, socialdemokrater Men Var det inte bra att man fick permanent uppehållstillstånd? Det var en ledande fråga. <laughs> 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 det är både på gott och ont. Syftet då, som, som rödgrön regering har hävdat, att naturligtvis är tvungen att vidta om åtgärderna mm, mm. var att tillfälligt få stopp på migrantströmningen, så att säga. Mm. Men det här med tillfälliga tillstånd har ju funnits rätt länge i många länder. Ja, det, det är det, väl regel egentligen. Ja, ja, det andra är undantag. Huvudregeln, precis. Mm. Men... Ja, min bedömning är att... Det är klart, det kommer ha en viss påverkan för eh, individer som söker sig mm. till exempel till Sverige. Då. Mm. Det kommer ha ha viss påverkan liksom, om man ska tveka då, om man ska ta sig till Sverige till ett annat land. Mm. Men eh, jag tror inte att i slutändan just att införa tillfälligt tillstånd för asylsökande eh, kommer inte ha den effekten som regeringen är ute efter. Eh, för att... Eh, eh, Ja, om vi kommer in på det senare i samtalet så kan jag utveckla lite av hur jag ser ja, på det. det kan, men vi, ja, men, ja, det. men jag, jag tror inte att eh, det kommer leda till, till nämnvärt resultat. Det resultat som regeringen är ute efter. Nej, Jag, jag förstår. Vi kommer nog tillbaka till mm. det. Men jag tänkte fråga dig, liksom, du som har sett det här då inifrån. Hur mycket skada, om vi säger så, gjorde Reinfeldt regeringen i, i det här? Kan vi se sviten av deras politik fortfarande? Och, och, och många funderar idag på trovärdigheten hos, hos Moderaterna och Kristdemokraterna när de och talar om restriktiv migrationspolitik. Mm. Ja, med, bara för sju år sedan, så, så fram till 2014, hade man en helt annan inställning. Absolut. Eh, den första perioden skulle jag säga, det Alliansregeringen var ju en fortsättning på tidigare regeringens mm, politik. Mm. Eh, efter 2008 skulle jag säga hände någonting eh, med Reinfeldt och, och regeringen eh, och därefter eh, införde man eh, en, en, lagen om arbetskraftsinvandring. Det fanns ju sedan tidigare också, men 2008 liksom infördes en Eh, togs bort, den här så kallade myndighetsprövningen då, mm. för arbetstillstånd. Och, och det tycker jag var mycket alltså, liberalt, om man och uttrycka sig mildare, då, eh, mm. eller löjlig eh, lagstiftning, mm. Där redan eh, att man tar bort en myndighetsprövning och eh, arbetsgivare ska eh, själv bestämma eh, vem man vill anställa och eh, trots att det finns eh, en hel del eh, för enkla, enkla yrken och det finns en hel del arbe, eh, arbetslösa och arbetssökande som mm. kan ta de jobben. Mm. Man tog, tog bort det här kravet och sen eh, ställde man inte nämnvärt krav på inkomsterna alltså som är 13 000 kronor i månaden kunde du få eh, en, som ensam eh, arbetstillstånd och uppehållstillstånd och, och även om du hade några familjemedlemmar så alltså räckte det med 13 000. Alltså det, det var ju, en sån eh, eh, naiv, naiv inställning som man fick igenom med hjälp av Miljöpartiet. Då. Man kan eh, se redan från början att alltså, det här kommer inte att gå ihop. den här kalkylen. Vi, vi, vi bara liksom tyckte, vad är det som händer? Mm. Liksom, hur kan en utlänning, en eh, familj, försörja sig på 13 000 kronor? Mm. Vad är syftet med det? Mm. Är, syf, är syftet att tillgodose eh, arbetsmarknaden, behovet av arbetskraft? eller finns det något annat syfte mm. bakom det här? Och, och Det är det eh, jag till exempel inte kunde förstå, men, men eh, eh, under Reinfeldt-tiden så, eh, så faktiskt blev själva organisatoriskt fungerade migrationsvägen väldigt bra. Mm. Eh, men just det här med lagstiftningen, just, just den lagen som jag syftar på var, var väldigt konstigt. Ah, okay. eh, men nu har de ändrat eh, inställning mm. eh, och då, då eh, antar man att allt detta berodde på honom som person. Hur han såg på migration och integration mm. och de här frågorna. Mm. Vet, för att eh, ministern, eh, fick man höra då senare, då, eh, så att eh, han fick ju kalla handen av eh, Reinfeldt och fick inte särskilt mycket kritisera migrationsfrågor och så vidare. Så att, eh... jag tänkte du på Billström, Billström? då? ja. Ah, just det. Mm. Mm. Men det, det, alltså du är ju advokat och du jobbar med, med de här frågorna, migrationsfrågorna bland annat. Och, och är, är det inte bra att människor får det här skyddet och en fristat? <laughs> Ja, alltså om, om du frågar min personliga åsikt om det här mm. så tänker jag, tänk, tycker jag att eh, Dagens asylsystem fungerar inte Nej. med de bedömningar vi har och människor lägger fram en berättelse som är anpassad för att kunna få oss i stånd. Jag uppfattar inte det liksom, att det finns ett riktigt behov av skydd. Och Migrationsverket har som sagt blivit bättre på att bedöma det men fortfarande tycker jag att inställningen är konstig, för att Genèvekonventionen bygger på en tidsanda som har rådde efter andra världskriget. Just det. Men situationen idag är inte på det sättet som rådde för 60-70 år sedan. Du har ju helt plötsligt en så kallad non-refoulement-principen, alltså du kan inte utvisa en individ som riskerar dödsstraff och tortyr och så vidare. Och sen å andra sidan finns det ju människor som trots att de är säkerhetshot mot det svenska samhället mm. så kan du inte stoppa dem och utvisa dem heller. Nej, vi blir inte allt, av med detta, det. allt detta bygger på den här genef-konventionen mm. och, och liksom, behovet av skydd. Och Det fungerar inte. Tänk om en massa rasister skulle, från jag vet inte från någonstans, men nu, nu finns det inte sådana krafter i någon, något land överhuvudtaget, men låt oss säga skulle 10 000 rasister skulle ta sig till Sverige för att få skydd för att de var förföljda i Frankrike. Mm. Alltså, hur, hur, hur skulle man hantera det? Ja, ja, det är en intressant fråga. Och, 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 och det, Vad det här, tror du själv? Det, det, ja, man skulle bevilja dem skydd, mm. men frågan är Eh, om, om detta skulle leda till någon lagförändring, jag är övertygad om att det skulle göra det med dagens politiska eh, situation mm, mm, vi har, mm. men när det gäller eh, eh, dagens eh, säkerhetshot, där har man fortfarande ett starkt motstånd, att, eh, tron på att, att eh, vi ska erbjuda människor skydd, mm. trots att de kan hota vår säkerhet och existens. Mm. Det, det, det håller inte. Nej, det känns lite kontraproduktivt. Då, Men, du, uh, uh, Men flyktingar ja, finns. Ja. Det finns olika typer av flyktingar. Krigsflyktingar och så finns det så kallade Genèvekonventionsflyktingar fortfarande av politiska, religiösa och sexuell mm. läggning och så vidare. Men... Det, det som Sverigedemokraterna är inne också på, att, att hjälpa skyddsbehövande på plats mm. det fungerar betydligt bättre. Mm. Eh, vi hade en professor som gick bort för något år sedan, Rosling, eh, Just det, Hans Rosling. Hans Rosling. Mm. Han hade en sån teori också, hur mm. småhjälpen kunde få stora effekter i, det, i på plats, de länderna de var behov av. Mm. Han var inne på sjukvård och hälso och, mm. så vidare, och så hälsovård, utbildning och sjukvård. Men eh, samma princip kan man också tillämpa och ha när det är synen på att hjälpa med människor som är i behov av eh, skydd och behöver eh, hjälp och är på flykt. Så att säga. Eh, och det Små ins insatser kan ge betydligt större effekt och nytta och om man gör det närområde eller på plats på, mm. något, på något sätt. Eh, och, och Att eh, lägga ner väldigt mycket resurser eh, för människor som tar sig till, till, till Europa och till Sverige, eh, det eh, håller inte i längden längre. Nej. Men Hur stor del bedömer du av, av de som kommer till Sverige och söker asyl är verkliga flyktingar? Väldigt, väldigt liten del skulle jag säga. liten del. Mm. Ja. De har, har andra incitament. Om de vill ha Absolut. jobb eller välstånd? Eller, kan det vara det också kan vara... Men det är inte enligt Genèvekonventionen och betraktas inte Nej. som flyktingar, Nej. Men, men de kan ju vara ha behov av att leva i frihet och, mm. och, och, och ha välfärd som, som, som västlänningar. Ja, ja, det, det är en ju annan då, sak. Men det är Enligt dagens regler så är de inte skyddsbehövande så att nej, så säga, i verkligheten. Men sen eh, omvandlar de sin historia till att det passar inte passar konventionen. Mm, mm. Det, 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 det blir problem, så att säga. Ja, men sen är det väl så att är det inte så här att, att um, när man delar ut tillfälliga uppehållstillstånd idag så, så är, när du har fått det ett antal gånger kan det omvandlas till ett permanent uppehållstillstånd. Gör det det? Är det så automatiskt? Eller? Ja, nu, nu finns det ett förslag. Det, hit, från 2016, juni, juli 2016 har det rått tillfällig lag. Mm. Nu ska det komma en permanent utlänningslag som, som huvudregel beviljas tillfälligt tillstånd för asylsökande. Mm. För alla andra typer av tillstånd det är ju i regel till, till, tillfälligt från början. och Så finns det vissa krav man ska uppfylla för att kunna få permanent. Men när det gäller asylmigranter, då, så att säga, för, för dem kommer vara första tillfället vara tillfälligt. första tillståndet kommer vara tillfälligt. Mm. Sedan kan man inte beviljas permanent förrän tre år har förflutit och Då ska man enligt det nya förslaget uppfylla vissa krav, bland annat försörjning och krav för språk och samhällskunskap. Och mm. Det är en kombination, man måste gå på någon kurs och så. Men, men om man inte uppfyller det kravet, så får man även tillfälligt tillstånd ett par gånger. Det som man, regeringen vill införa och Det är ju som Miljöpartiet har drivit då, att eh, införa så kallade humanitära skäl eller grund. Mm. Eh, och, och där in, Samtidigt som man inför liksom, tillfälligt tillstånd, så samtidigt har man ett annat lagrum, eh, som, som eh, kan i längden leda till permanent till tillstånd. Det betyder att eh, man får ett tillfälligt tillstånd, första tillfället, andra tillfället och kanske tredje tillfället. Och Så har ju förflyttit ungefär eh, tre, två, eh, sju år. Mm. Vad händer efter sju år? Då mm. Och då har man kommit med den här ventilen som, som Miljöpartiet för in. är ju eh, humanitära skäl. Mm. Och då eh, De här lagparagraferna liksom är självständiga grunder. Eh, om om Låt oss säga om en familj beviljas tillstånd och så skaffar de barn och barnen går i skolan och växer upp i Sverige och så i den så kallade formativa tiden mm. sker det i Sverige, så det klart att de rotar sig i samhället. Mm. och, och liksom, Även om man får i tillfället tillstånd på grund av skyddsbehov, men sen enligt när man ansöker om förlängning så kommer Migrationsverket pröva deras rätt till permanent uppehållstillstånd ändå. Jag tror. Jag tror. Den humanitära skälen kommer då naturligtvis komma till användning, och, och med takt av förändringen, anpassningen till samhället, som, eh, som betonas väldigt mycket i den här propositionen, eh, att, att eh, längden för legal vistelse kan ensamt leda till eh, att, att eh, de typen av eh, migranterna får permanent uppehållstillstånd. Ja, okay. och, då, och då det jag menar, kommer det ge någon effekt för att minska antalet asylsökande. Jag menar att det kommer inte göra det, mm. för att systemet ändå anpassat till en viss typ av kategori av asylsökande som kommer då ha kännedom att om vi fortsätter att leva kvar i Sverige ett par år och får ans för själva vistelsens längd och anpassningen så att säga kommer till slutändan leda till permanent uppehållstillstånd mm. Så det spelar ingen roll. Jag förstår inte varför i så fall man får införa tillfälligt tillstånd överhuvudtaget. Om det är kanske är ett spel för gallerierna bara? Det, för det, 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 det känns så, mm. faktiskt. Det är klart att det kommer att finnas en och annan som kanske begår brott eller så och, och får bli utvisad och tillstånd inte förlängs. Men å andra sidan har vi det här starka skyddet mm. som så kallad naunderfall-principen, att du inte får utvisa människor som riskera dödsstraff, tortyr och så vidare. Ja. Så att regelverket har placerats om istället för att reformeras, så att säga. Mm. Och, och de här incitamenten kommer finnas kvar ändå. Ja, jag förstår det. Och så småningom då så, så um, får man då sannolikt svensk medborgarskap. Och du har talat mycket om det här, du tycker att det har delats ut allt för lättvindigt många gånger. Och behöver det här reformeras? Vad är det för krav man behöver ställa? Nu talar man om språkkrav, men det ligger ändå några år fram i tiden. Så vad säger du? Det har inte tagits upp, det här migrationskommitténs förslag. Man har inte berört medborgarskapslagen, för det är en separat lag. Först har vi utlänningslagen och så har vi en lagen om medborgarskap. Den lagen har liksom ingen har tagit det, tag i. Det. Det har funnits med i förhandlingar mellan liberaler och regeringen då att man skulle införa språkkrav för att få bli medborgare, mm. men hittills har inte ens utretts. Utrett. Man händer. vet inte när det kommer att komma mm. igång. Men någon form av språktest kommer att införas förr eller senare. Alltså Det finns ju olika modeller, men i Sverige så har man, kan man ansöka om medborgarskap. För nordiska medborgare gäller efter två års vistelse. För de som är gifta med svenska, svenska medborgare då, så att säga, gäller tre års vistelse. För flyktingar fyra och för resten fem. Maximum för en utlänning mm. som bara bott i Sverige 5 fem år kan ans få ansöka om medborgarskap. Mm. Men nu är väntetiden ganska lång. Ibland går det väldigt fort, på en vecka. Ibland tar det alldeles för lång tid. Men de, de här tidsaspekterna som finns, och det är ju eh, internationellt med ett mm. mått så är väldigt kort tid, ja, naturligtvis. Ja, ja, ja. Mm. Men sen finns det inget annat krav. Nej. Det är bara... Och du alltså, menar att man borde ställa hårdare krav? Det finns ju det finns krav. Ju krav att, mm. God vandel och så vidare. Men mm. eh, det är inte alla migranter som begår brott i och för sig. Eh, det är inte det vi pratar om. Det är, om. Om någon begår brott så naturligtvis tar det lite längre tid mm. för honom eller henne att få medborgarskap. Men, men om man har ju levt och, utan att ha jobb, utan att kunna svenska eh, och bara vistas eh, tre, år fyra, år, fem år, så, så kan man få ett svenskt medborgarskap. Mm. Det är väldigt generöst. Mm. Eh, och det, Tycker du att man, det är alltför generöst? Det är alltför generöst. Man har ju eh, argumentet då från, från de som har infört den lagen, att det, det hjälper till integrationen. Min uppfattning är att integration kommer inte av sig bara, bara att man blir medborgare i landet eller får jobb, eller, eller, utan den integrationsfrågan är en process mm. som tar alldeles för lång tid. Det kommer inte gå på fem år, tio år, det kan ta mer än 30-20 år om det blir någon integration överhuvudtaget. Det är det som är frågan. Mm. och det kan ju, ibland kan det ta upp generationer för att kunna på riktigt integrera samhället. Mm. Och, eh, så att den, den argumenten köper jag inte alls. Utan eh, det, Jag tycker att det är väldigt lätt att få bli få uppehållstillstånd i Sverige, asyl och medborgarskap. Och det, borde man införa till längre tid för att kunna kvalificera sig för medborgarskap. Mm. Men där kan man ju justera väldigt lätt då själva lagen. Det krävs en enkel majoritet i riksdagen. Men problemet är ju att, att när man har beviljat medborgarskap och det går inte att återkalla. Ja, jag och det har varit ett stort mm. problem. Ja, just det. Ja, det kan man inte göra, inte ens om man har varit ner i Mellanöstern och anslutit sig till terrororganisationen IS. Nej, mm. eh, och det svider naturligtvis. Mm. Eh, och det, eh, inte bara med det. Eh, även om man har förfarit bedrägligt mm. ljugit om sin identitet, ljugit om sin grund för uppehållstillståndet alltså, om asyl, om man till exempel man har gått, begått, ingått skenäktenskap och fått permanent uppehållstillstånd och kommer det fram att det var ett skenäktenskap. Men om, om utlänningen har hunnit bli svensk medborgare det går det inte att återkalla det. Om man har mutat personal Migrationsverket och fått sig till felaktigt mm. mm. beslut, det går inte att återkalla det. Inte ens i de fallen får man återkalla medborgarskap och det känns extra 19, 2006 tillsatte regeringen en, en utred, statlig utredning för att kunna införa eller, eller utreda möjligheten att kunna ut, införa återkallelse av medborgarskap just i mm. de fallen. Mm. Det var ju runt 2006-2005, i några uppmärksammade fall där och några jugoslaviska medborgare eller serbiska medborgare var det, som hade fått medborgarskap genom att muta personal. Ja, just det. Eh, och Det handlade om kriminella, det var inte mm. vanliga medborgare heller. Mm. Eh, och Då i, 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 ville regeringen genom utredningen eh, kolla om möjligheterna finns för att införa det. Och Så kom man fram till att ja, i, i, i de flesta länder och internationella konventioner som Sverige har ratificerat, då, så tillåter de här internationella åtaganden och även andra länder, jämför man i Danmark, Norge, Tyskland, och Holland, och Belgien och de flesta länder i, i, inom EU, återkallar just medborgarskap eh, om utlänningen har ljugit om sin identitet, mm. sin asylskäl, och mutat sig, för sig bedräglig, som vi säger. Då. Eh, ja, det, det ska vi göra, men det, för, det, för det krävs ju grundlagsändring. Och då föreslog eh, själva utredaren, regeringen, som utredare till regeringen, att eh, ändring av grundlagen, och det skulle gå sex år ungefär då. Eh, att om man hade godtagit det så skulle man ha infört den lagen 20, eh, fått möjlighet sedan 2011 ja, att återkalla medborgarskap. Men eh, socialdemokratiska regeringen och Mona Sahlin som var, mm. hade initierat mm. utredningen, så, så lade det på hyllan och sen ligger, ja, ligger det där. Men Tycker du rent generellt då att äh, Sverige har hanterat de här frågorna illa? Mycket illa. Mm. Alltså, det känns som att man har ju byggt upp en, ett regelverk som har syfte att, att skydda kriminella äh, och, och människor som... Ja, men för oss medborgare känns det ju så, när du ser utifrån. Va? Sen kan det finnas kanske en annan tanke eller andra aspekter i men det, det är den känslan man får. Nej, men alltså, det, det, om, vi, om, om vi vänder på steget så är det så här. Om någon ansöker om inträde till, till, till universitetsutbildning mm. och så har man förfalskade betyg och sen upptäcks det, kommer den studenten kunna fortsätta ja. sina studier? Ja. Det kommer Nej, det inte att göra. Men vad är skillnaden just här mm. med, med just andra typer av förvaltningsrättsärenden? Mm. När kyrkanden medvetet mm. för myndigheten bakom ljuset och får till sig en rättighet som man inte förtjänar. Mm. Ja, jag förstår vad du menar. Men tror du att, om avslutningsvis är det här... Då, tror du att en, en ny konservativ, icke-socialistisk regering efter 2022 skulle kunna skärpa det här regelverket? Absolut. Det finns en ganska eh, stark medvetenhet kring mm. de frågorna i de, hos de partier som är trepartiers partier dag, idag framförallt hos Sverigedemokraterna. Och, och, eh, jag tror inte att eh, de, den regeringen kommer att missa det här utan eh, man kommer att genomföra noggrant reformer i olika avseenden. Alltså jag tycker inte att eh, utlänningslagen eh, behöver ändras avsevärt mycket. Det är inte det som är problemet. Problemet är så kallade pull mm. och problemet är regelverket i sin helhet, mm. hur samhället fungerar. Där har vi ett enormt problem och behov av reformer som, om man genomför de reformerna, det kommer per automatik leda till minskad, även minskad invandring. Ja, och, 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 mm. så Vilka att, reformer tänker du då på? Tillgången till välfärden, mm. rätten till medborgarskap, och, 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 Kriminalrätten, där, där hur man idag mm. dömer domstolar, naturligtvis en, en lagstiftningsfråga. Uh, utvisning på grund av brott idag mm. helt uh, fungerar mm. som, som mm. mycket märkligt. I Sverige är ett enda land som har en sådan lagstiftning, skulle jag säga, att man medvetet erbjuder skydd för kriminella mm. uh, trots att uh, dokumentation, trots att fällande domar... Uh, och Det är stötande ur ett samhälls rättskänslan som, som förmedlar, är väldigt stötande. De delarna, där behöver vi stora genomgångar av vårt befintliga regelverk. Mm. Om man kan genomföra de reformerna, det är det jag kallar ju faktorer så kommer det per automatik leda till minskad inströmning av de typerna som, som vi tycker att utgör ett problem idag. Mm. Ja, jag förstår. Det är mycket intressant, Nima. Det har varit ett spännande samtal. tycker jag. Tiden börjar lida. och ja, jag, säger så här. jag tror att vi ska komma tillbaka till en del av de här eh, frågorna så småningom med dig. Eh, alldeles av, avslutningsvis så tänkte jag eh, bara ställa några helt andra frågor. Jag brukar ha som en liten gimmick här tre stycken frågor man får svara det eller andra på. Mm. Och, och, um, man måste inte, man, man kan avstå eller man ja. kan säga båda. Men jag, jag ställer frågan så här. Vad föredrar du, Iran eller Sverige? Oj! Jag föredrar eh, i Sverige. Jag föredrar eh, även Iran, ett demokratiskt, fritt Iran. Eh, idag är inte eh, den möjligheten eh, inte inom räckhåll för Iran. Men eh, naturligtvis eh, eh, föredrar jag det här fria samhället. Eh, det som är väldigt viktigt för mig, har varit väldigt viktigt för mig. Mm. naturligtvis fördrar jag, och det, det, det finns ju i Sverige idag dag. Shahen eller ayatollan? <laughs> eh, mindre... Eh, eller lite... Svagare diktatorn, naturligtvis han. Stefan Löfven eller Jimmy Åkesson? Oj, där var det var ganska enkelt. Jag är medlem i med Sverigedemokraterna, så naturligtvis Jimmy Åkesson. om Rostami, tack så mycket för att du har gästat Samtal med samhället idag. Mycket intressant, tycker jag. Det är jag, ska det är jag som ska tacka. Stort tack. Tack. Stort tack. Och tack. Alla ni som har tittat och lyssnat på det här spännande samtalet. Jag heter Christoffer Jarnvall. Jag gör samtal med Samhället för Riks. Tack ska ni ha. Vi ses igen. Hej.